Partivänner, jag hade trott att det skulle bli svårt att hålla tal morgonen efter en kongressfest, men ni verkar ju väldigt uppeldade redan nu. Jag hoppas ni hade lika roligt som jag igår kväll. Och jag kommer naturligtvis prata om både jobb och investeringar. Men jag tänkte börja i någonting annat som jag ibland tar upp. Nämligen en utveckling i Sverige och Europa som bekymrar och berör mig mer än något annat. Och i det sammanhanget en händelse som har varit med och definierat min politiska identitet. När jag gick i gymnasiet så var jag på high school i Kalifornien. Och jag gick på en skola som var djupt präglad av den ojämlikhet som finns i det amerikanska samhället. I klassrummet så satt vi strikt uppdelade. De barn som hade sitt ursprung i Europa eller deras morföräldrar eller farföräldrar eller föräldrar. Vi satt längst fram i klassrummet. Bakom oss satt barnen som hade ursprung från Latinamerika eller Asien. Och allra längst bak i klassrummet satt de afroamerikanska ungdomarna som bussades in till skolan från East Palo Alto, som på den tiden var ett område mest känt för arbetslöshet, droger och kriminalitet. Rasterna var uppdelade på samma sätt som i klassrummet. Det var som att det fanns en osynlig taggtråd som var uppspänd mellan oss. Utbytet och förståelsen mellan de här grupperna av barn och ungdomar var helt obefintlig. Och en dag när jag stod och väntade på bussen efter skolan med en klasskamrat, och på andra sidan gatan så stod ungdomarna från East Palo Alto och väntade på sin buss. Och plötsligt så pekar min kompis, tjejen i min klass, på ungdomarna på andra sidan gatan. Och så säger hon, titta på dem. De myllrar och kryllar som myror. Jag önskar att man kunde utplåna dem. Och där står jag, 17 år gammal, på andra sidan jorden. Känner hur tårarna tränger fram i ögonen. Och känner att jag blir rädd för min klasskamrat. Och jag skräms av ignoransen i att inte orka se att ungdomarna på andra sidan gatan, de är ungdomar precis som hon och jag. Och jag skräms över det här samhället som gör den ignoransen möjlig. Och jag hatar det gift som det sprider i det här samhället. Och jag visste där och då att jag ska göra allt som står i min makt för att Sverige aldrig ska bli ett sånt samhälle. Nu står jag här nu, 30 år senare, och ser hur giftet sprider sig i mitt samhälle. Det sprider sig i det lilla, i kommentarerna och glåporden på gatan eller på nätet. Det sprider sig i det stora, i de främlingsfientligas valframgångar. Och alla vi som sitter här i kongresssalen, vi har ju olika erfarenheter och olika bakgrund. Och just här och nu så sitter vi så nära och samlade och nära varandra. Men vi kommer möta främlingsfientligheten på olika sätt och olika påtagligt så fort vi lämnar den här salen. Och av skäl som ingen kan rå för. Och där handlar ju om något mycket mer än människor som är födda utanför Sverige. Och det berör så många fler. För de som angrips, vilka är det? Jo, det är naturligtvis människor som är födda utanför Sverige. Men också alla de som ser ut att vara födda någon annanstans. Eller alla de som lever med någon som är född någon annanstans. Eller lever med någon som ser ut att de är födda någon annanstans. En make eller maka, en livskamrat, en älskad son eller dotter. Det drabbar alla de som öppet vill tillbe en annan gud. Det drabbar en unge killen som blir sprudlande förälskad i sin killkompis. Det drabbar journalisterna som skriver i våra tidningar och unga feminister som blir uthängda med namn och adress för att de protesterar mot dagens ordning. Och det här är en utveckling som vi måste bekämpa i det lilla
och i det stora. I våra möten med grannar, arbetskamrater och vänner i de demokratiska församlingarna. Vi måste göra allt vi kan för att bryta intolerans och främlingsfientlighet i Sverige. Och när vi nu gör allt vi kan för att få upp sysselsättningen, få ner arbetslösheten, förbättra skolresultaten, laga revorna i välfärden, gör ju vi det för att bygga vårt land starkt för framtiden. Men vi vet ju också att det är den bästa strategin för att motverka de främlingsfientliga krafterna. Och här ligger grunden i att vår ekonomiska politik måste utgå från ett Sverige som överbryggar klyftor mellan människor, som bygger ett Sverige som håller ihop. Att bygga ett land som håller ihop, som ser till att alla får vara med när vi utvecklar Sverige, det är ju inte bara rätt och riktigt. Det är ett smart sätt att driva politik också. För det är klart att när alla som bor i Sverige får möjlighet att växa och utvecklas, ja, då växer ju också hela Sverige. Då ökar tillväxten och välståndet. Och det är det här som de borgerliga aldrig har förstått. Att tillväxt och välstånd, det skapas inte av att några lämnas efter. Ökade klyftor skapar inte tillväxt. Ökade klyftor skapar bara ökade klyftor. Och när till och med ekonomerna i Världsbanken, IMF och OECD blir allt mer tydliga med att det är problem när vi har för stora klyftor, då står de borgerliga ideologerna ganska ensamma kvar. För när jag tittar på Sverige, vi är ett av världens allra mest framgångsrika länder, känt för vårt välstånd och vår välfärd. Hur har det blivit så? Är det skattesänkningar som har skapat det här Sverige? Nej, det är för att vi har försökt bygga ett samhälle där alla får växa och utvecklas, där barnbidrag, föräldraförsäkring, bra förskolor och skolor skapar utrymme för alla barn att växa, utvecklas och våga drömma om framtiden. Där bristyrkesutbildning och arbetsmarknadspolitik skapar bryggor från de gamla jobben till de nya och samtidigt trygghet för oss alla. Och det är så vi ska möta Sverige, det är så vi ska modernisera Sverige, genom att var och en som bor i det här landet vet att jag är också med på resan inför framtiden. I Sverige gör vi det tillsammans, alla vi som bor här, hela Sverige. Partivänner, vi gick ju till val på ett tydligt budskap. Jobben. Och i vårt parti så har det aldrig varit någon stridsfråga om vi ska öka investeringarna. Tvärtom, det är ju det vi gick till val på. Och de måste ju öka för att vi ska klara konkurrenskraften framöver. Och jag ser ju framför mig de kommande åren kraftiga investeringar i infrastruktur. Det behövs för att våra storstadsregioner ska fungera. Det behövs för att vi ska knyta ihop vårt stora land. Och vi behöver bygga mer. För att ha någonstans att bo är ett av våra mest allra grundläggande behov. Och det råder bostadsbrist i kommun efter kommun efter kommun i det här landet. Och därför är jag väldigt stolt att få vara med i en regering som i våras presenterade paket för nybyggnation. Som är tre gånger så stort som det vi lovade i valrörelsen. Det är bostäder, det är jobb. Och vad är det man gör när det råder brist på bostäder? Man bygger! Precis! Men det räcker inte att få upp de offentliga investeringarna. För väl så mycket om inte mer så är det på den privata sidan vi behöver få upp investeringstakten. Och här finns en stor potential. För de offentliga investeringarna de har legat ganska stabilt som andel av BNP sedan 80-talet. Men de privata investeringarna har minskat. Och därför är de diskussioner vi har haft inom näringspolitiken och utbildningspolitikens område så viktiga. För vi ska ju öka de offentliga investeringarna, men vi ska också möjliggöra fler privata investeringarna. Och då måste vi öka exporten, vi måste göra Sverige attraktivt, men vi måste ha en samordnad näringspolitik. Men framför allt, varje gång ett företag hindras från att expandera för att det inte finns rätt utbildad personal, och då ska vi se till att det finns en politik som möter det. Och här har ju de senaste årens politik varit en lång rad, om inte, för att inte säga en ändlös rad av tappade möjligheter.
Den gymnasiala yrkesutbildningen, den förlorar ju status med Björklunds experiment. Och jag menar, kepsförbud i klassrum i all ära, men det räcker inte för att utbilda duktig svetsare. Och här är det ju så att gapet mellan de kunskaper som arbetsgivarna efterfrågar och det svenska utbildningsväsendets prestationer, det har vuxit år efter år. Och här ligger ju just ett tredje område för ökade offentliga investeringar. Det är utbildning. Och det är det område som kanske mest av allt bär nyckeln till att frigöra de privata investeringarna. Samtidigt som Ylva sa, frigör människors potential. I valrörelsen så brukar det här avfärdas som platspolitik. Och ja, den här regeringen vill ge plats åt fler och genomgå en utbildning som leder till jobb. Vi vill ge landets företagare möjlighet att besätta de platser som står vakanta. Fler människor ska kunna ta plats i skolbänken, på jobbet, i det offentliga samtalet. Den här regeringen vill bereda plats för alla som bor i det här landet. Partivänner, jag tror att det är tre saker vi kommer mätas på när vi ska gå till val nästa gång. Klarar vi av att pressa tillbaka arbetslösheten? Klarar vi av att vända utvecklingen i skolan? Och klarar vi av att hålla ordning och reda i ekonomin? Det finns liksom inga smitvägar ur den ekvationen och ska inte finnas heller. Men två av tre kommer inte att räcka. Ett socialdemokratiskt parti som betar av vallöften men som saknar trovärdighet i de ekonomiska frågorna. Det partiet får inte människors förtroende. Men det socialdemokratiska parti som bara administrerar och bevarar, det partiet får inte heller människors förtroende. Ordning och reda och förändring. Så enkelt är det och så svårt är det. Sen 30-talet har jag haft 10 företrädare som socialdemokratiska finansministrar. Ernst Wigforss, David Hall, Per Edvin Sköld, Gunnar Sträng, Kjell-Olof Feldt, Allan Larsson, Göran Persson, Bosse Ringholm, Erik Åsbrink, Pär Nuder. Och det är faktiskt inte bara att de är män som förenar dem. De också håller hårt i plånboken. Och Gunnar Sträng, han hade ju faktiskt inte bara hängslen och livrem. Han hade också en säkerhetsnål i fickan där plånboken låg. Och det är faktiskt så att inte sedan andra världskrigets upprustning så har socialdemokratiskt regeringsinnehav inneburit att statsskulden ökar som andel av BNP. Det har de borgerliga stått för. Och varför är det så? Jo, därför att vi som värnar vår generella välfärd, som värnar vår gemensamma välfärd, vi värnar också om dess finansiering. Och därför har socialdemokrater alltid tagit ansvar för statsfinanserna. Partivänner, det här är vår stund. Det här är vår chans att göra det som vi längtar efter. Vi styr i 195 kommuner, vi styr i landsting och regioner, vi har regeringsmakten. Och nu ska vi gå från ord till handling. Och efter sommar så är det äntligen en socialdemokratisk budget som gäller. I valrörelsen, då lovade vi järnvägsinvesteringar. Nu levererar vi. Vi lovade bostadsinvesteringar. Nu levererar vi. Vi lovade mer resurser till skolan och stärkt exportfrämjande. Nu kommer leverans. Vi lovade fler högskoleplatser och bättre A-kassa. Nu levererar vi. Vi lovade att stärka försvaret och utbildningskontrakt till alla unga. Nu kommer leveransen. Och när vi möts här igen om 2 år, då ska ännu fler reformer vara på plats. Ännu fler vallöften vara uppfyllda. För vi bygger Sverige nu och vi levererar på de löften som vi har utfärdat.
Men partinära, generationslöftet har varit en viktig del av den här kongressen. Men det finns ett annat löfte vi också ska ge till varandra fram till nästa kongress. Och det är ett löfte om hårt arbete. Men den kommer att bära frukt. Det arbetet kommer att bära frukt på det sätt som betyder allra mest. Det kommer innebära förändring i människors vardag. För när fler elever kommer gå till ett klassrum där de blir sedda för den de är. Det händer när vi stärker resurserna till skolan och minskar klassstorlekarna. Fler människor kommer gå till jobbet, tjäna pengar och känna gemenskap på arbetsplatsen när våra reformer för unga, långtidsarbetslösa och fler och växande företag kommer på plats. Och när allt fler byggkranar reser sig runt om i våra städer så kommer fler av våra unga vuxna bjuda hem sina föräldrar på kaffe i sitt första egna hem. Det här är socialdemokrati för mig. Att ge människor möjligheter och hopp om framtiden. Så lägger vi grunden för ett Sverige där vi ser på varandra som människor, inte som hot. Så bygger vi ett Sverige som håller ihop. Tack så mycket.